väldigt stabil seger då, 3-0. Hur var känslan där bakom målet? Ja, jag tycker vi spelade bra över 60 minuter. Vi tycker vi för matchen in hela tiden och bra tålamod liksom. Och nej, det kändes jävligt lugnt där bak faktiskt. Fick mycket hjälp. Ja, det kändes tryggt med det i kassen och en håll nolla. Hur viktigt är det att få en nollan? Nollan tycker jag inte är så viktigt, men det är mer att vi liksom vinner matchen. Så det är självklart skönt att hålla nollan liksom. Och ja, bygga vidare på det liksom, för min del. Det satt ganska långt inne idag, men ändå i tredje så gick ni ifrån. Hur skönt var det att få en lite större seger än en uddamålsseger? Ja, jo, det är klart. Det blir lite skönt också. Speciellt när speciellt när de tar utvisningen där, så blir det liksom ganska lugnt för mig där bak. Jag tror inte jag hade speciellt många skott i slutet där på tredje. Så nej, jag tycker det var väldigt bra. Du gjorde en fantastisk räddning där på någon styrning. Var det andra perioden va? Eller var det första? Jag minns inte, vi drar ingen bra. Ja, det var en väldigt fin räddning, Elva. Det var väldigt kul att se det i målet. Ja, härlig vinst. Ja, väldigt skönt faktiskt. Ja, tack för idag. Ja, tack själv.